jag ska ha i allt det här i kastrullen. Så jag har lite tomater då som jag visar, basilikan. Jag hittar lite parmesanost som jag rev upp. Sen har vi lite vitlök. Sen ska jag ha i lite småbitar av mozzarellan. Och så olivolja på detta. Jag toppar även min med lite så här tryffelolja. För jag tycker det är gott. Jag kan inte hitta mitt smyckeskrin någonstans. Jag vet att jag såg det här om dagen. Och jag vet att jag tog upp det ur en flyttlåda. Men jag har ingen aning om var det har tagit vägen. För jag ville ha några andra örhänge. Och sen så ville jag ha ett halsband till det här. Men det blev väldigt svårt. Jag tänkte att jag bara skulle fixa till mig lite snabbt. Lite smink. Så att jag känner mig lite mer. Lite mer levande. Jag tänkte ta en liten sväng till Väla. Och se om jag kan hitta några kläder. Alltså nu när det har varit så här varmt. Och det liksom är sommar. Så märker jag verkligen att jag. Alltså jag har typ bara vinterkläder. Så jag har ju typ så här. Tre plagg jag kan ha på mig när det är så här varmt. Och det är lite jobbigt. Jag skulle vilja ha lite mer. Att kunna välja på. Typ som den här tröjan jag har på mig nu. Det här är en pyjamaströja. Så vi ser om jag kan hitta någon bekväma klänningar. Jag vill ha lite fler t-shirts. För det är enkelt att ha till jeans. Och se om jag hittar någonting annat. För jag. Alltså jag har ju typ så här inte riktigt. Jag har inte shoppat kläder så mycket de senaste åren. För att jag har. Jag har ju alltid haft ett jobb där man är tvungen att ha arbetskläder. Och då är det ju liksom så här 5 dagar i veckan man har, eller mer, som man har arbetskläder. Och då känns det så himla onödigt att köpa kläder. För när det väl är helg så har man ju typ bara på sig mjukisbyxor och en hoodie. Så jag har ju liksom inte så här köpt någonting precis. Jag har köpt i olika perioder, jag har köpt någonting, men det har liksom inte, det har mest varit höst-vinterkläder, för att jag tycker inte om typ sommarkläder, för att jag tycker inte om att typ vara lättklädd. Men det behövs ju faktiskt lite svala kläder, för annars stör man ju. Och jag ska ju även börja plugga, och då kommer jag behöva ha på mig kläder. Jag tror inte det uppskattas om jag kommer dit naken. Jag var ju på H&M för någon månad sedan, men då kunde jag inte riktigt hitta, då ville jag ju ha en klänning. Men då kunde jag inte hitta någonting som jag gillade. Jag hittade även ett presentkort på Gina Tricot. Jag vet inte om det är giltigt längre. Vi ska se. Så jag kollade online och jag sa att de hade några snygga t-shirts. Nu känner jag mig redo att bege mig. Jag måste bara hitta vår bil. Vi ställde den på ett helt annat ställe igår. Så vi hittar den. Ända där borta står bilen. Jag är äntligen hemma igen. Jag var faktiskt borta jättelänge. Men nu är jag skithungrig. Så jag ska göra mat. Vi ska ha bojare idag. Isen. Jag ska plocka varsitt salladsblad. Den här ser så himla god ut. Det är till och med veggbacon. Och så lite bea till potatisen. Jag tänker ju att ni vill se vad jag har köpt. Först så hittade jag ingenting typ när jag var inne på Gina Tricot och H&M.
Men sen så gick jag vidare till lite andra affärer, så då hittade jag lite mer roliga saker. Vi kan börja med Gina Tricot. Jag hade ju faktiskt ett presentkort där och det var giltigt fortfarande och jag tror jag hade 500 kronor på det. Men jag hittade inte någonting där precis. Jag tycker det är så svårt att hitta kläder just nu, för det är ju väldigt modernt med väldigt mycket typ färgglada kläder och sånt nu. Och jag vet att om typ ett år så kommer det inte vara modernt längre och då kommer man tycka att det ser jättetacky och jättefult ut. För då kommer det inte vara modernt längre. Och då kommer man inte säga det hela tiden och då kommer man tycka det är skitfult. Men på Gina tycker jag hittade i alla fall den här t-shirten. Jag tyckte den var jättefin. Tog den i storlek XL. Jättesnygg till jeans. Och den kostade 149 kronor. På H&M så hittade jag ändå ganska mycket kläder. Jag hade med mig väldigt mycket kläder till provrummet. Men typ alla jag tog var för stora för mig. Och så fanns de inte i M. För det var helt slutsålt. Så jag kunde inte köpa dem. För antingen så var det typ bara så här XS kvar eller XL. Så tyvärr så var det en jättefin skjorta. Det var någon klänning. Och sen så var det en jättefin tröja som jag väldigt gärna ville ha. Men ja, det fanns inte min storlek. Jag passade på att köpa ett sånt här väldigt basic linne. Lite så här rosa lila färg. Sånt här kan man ju ha till allting. Och det är bara liksom bra att ha. Kostade 69 kronor. Och det tog jag storlek L. Jag köpte även ett likadant linne fast i brunt. För jag provade en klänning i den här färgen. Jag tyckte den färgen var fin på mig. Men jag ville inte ha den klänningen för den var för stor. Men jag ville gärna ha någonting i den här färgen. För egentligen tog jag ett ljusblått linne också. Så jag bytte ut det ljusblåa mot ett brunt. Den här är också i storlek L. Sen så hittade jag en klänning. Såhär stickad klänning. Med krage. Jag tyckte att modellen var jättefin. Den här är svart. Den kostade 199 kronor. Och den här tog jag i storlek L. Och även fast den liksom är stickad så är den fortfarande väldigt tunn och luftig, så man blev liksom inte varm i den. Jag köpte även samma klänning fast i en annan färg, i beige. Den här tog jag faktiskt i storlek XL. Jag hade velat ha den andra i XL också, men det fanns bara L så jag tog L. Bara för att jag tycker om när det är väldigt stort och skönt. Perfekt liksom sommarklänning, men även perfekt under alla andra årstider också. På vintern kan man ha ett par tjockare leggings. Och kanske någon kofta på. Nu för tiden när jag handlar kläder försöker jag alltid tänka att jag vill ha kläderna länge. Det ska liksom inte bara vara saker som jag använder kanske 3 gånger. Utan jag tänker att det ska vara grejer som jag tycker om nu. Och som jag kommer tycka om 3 år. Och som fortfarande kommer typ passa modet om 3 år. För liksom så länge inte grejer går sönder så kan man ju ha kläder hur länge som helst. Så behöver man liksom inte köpa så mycket kläder. Jag brukar aldrig handla på Kappahl eller Lindex. Men jag gick faktiskt in där. Och det var faktiskt jättemycket fina grejer. För jag ser det liksom som en så här. Jag ser dem som tantbutiker. Men de har faktiskt väldigt mycket fina kläder. Och sen så. Om ni har problem med att hitta kläder som passar er. Om ni typ handlar på Gina Tricot och H&M. Så gå in på Lindex och Kappahl, för deras storlekar är faktiskt normala. Som kläderna jag köpte på Lindex och Kappahl, de är i storlek M och liksom de sitter ändå stort och löst på mig. Men till exempel om jag ska handla på H&M så behöver jag ibland ha typ 3XL. För deras vuxenstorlekar är gjorda för barn typ. För att barn handlar på vuxenavdelningen. Vilket inte riktigt barn gör på Lindex och Kappahl, så de har mer normala storlekar. Det här setet köpte jag på Kappahl. Jag brukar inte köpa så här dyra kläder, men jag tyckte verkligen att det var jättefint. De kostade 349 kronor styck. Så en kjol, jättefin. Den kan man ju även ha till annat. Och sen då en blus ovanpå. Och den kan man ju också ha till annat. Och tillsammans så ser det ut som en klänning. Jättefint, jag tycker verkligen det här var jättefint. Det här till en annan tröja eller den här till ett par byxor eller en annan kjol. Och det funkar på sommaren och funkar resten av året också. Sen, det sista jag köpte är en klänning inne på
Lindex, den här kostade 399. Tog den i storlek M. Lång och jag tyckte den var jättefin. Fint mönster. Tycker om höga kragar. Jag tycker om långa armar. Den här kanske inte man har på sig på den varmaste sommardagen. Men det är fortfarande alltså ett väldigt tunt tyg. Så den är ändå luftig. Och den här tror jag att jag kommer få jättemycket nytta av i höst och i vinter. Och på en liten kallare sommardag. Så det var allting som jag hoppade när jag var på Väla. Jag letade efter hårklämmor men jag hittade inga. För jag skulle vilja ha någon fler. Nu när jag klippt mitt hår kortare så kan jag faktiskt ha håret uppsatt i en klämma. Så jag skulle vilja ha någon som är lite mindre och lite finare än den här. Vi köpte ju den här osten och så var det mögel på den. Vi ska lämna tillbaks den för det var inte så nice. Jag vill nog ha en sån här orange. Vi köpte en sån här vad är det, typ Frozen Fanta någonting på Circle K. Men den smakar konstigt för den typ sticker så den smakar typ surt. Men den smakar ändå Fanta men ändå inte. Du köpte cola också. Smak. Ja, du tog cola smak. Alltså det är jättekonstigt för den smakar typ Fanta. Men ändå inte. Får du göra så? Svar nej. Sluta klös på den. Vi köpte ju jord. Så nu ska jag plantera rosen där borta. Siri. Vad gör du, Siri? Jag ska även passa på att plantera om mina palettblad. De har blivit ganska stora nu. Och jag har sparat såna här lite mindre plastkrukor som jag ska ha dem i. Du är lite i vägen. Förstår du det? Nu får vi hoppas att de här överlever. Jag är så jävla trött. Har någon av er ett tips på en serie? För nu har jag sett massa serier som jag redan har sett en gång innan. Och jag känner att jag behöver någonting att titta på. När jag spelar Sims bland annat. Så om ni har något tips så får ni jättegärna lämna det i kommentarerna. Nu märkte jag att jag har haft igång någon konstig inställning på kameran. Och det har jag haft i väldigt många timmar. Men jag hoppas inte att det har märkt för mycket. Jag ska ta och gå och lägga mig nu. Klockan börjar närma sig 11. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal innan ni stänger av. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!